Tjena boys and girls, det är dags för ännu en öl på Kullerbergs YouTube-kanal. Vi ska köra någonting som är surt och någonting som är fruktigt. Det här är från Friends Company från Helsingborg. Dragon Fruit Margarita Smoothie. Margarita Smoothie Sour Goose med Dragon Fruit, Orange Lime and Sea Salt Margarita Smoothie Goose suröl med drakfrukt. 15%, apelsin 10%. Alltså det här är väldigt mycket frukt i. Friends Company vet jag gör bra, alltså de gör bra fruktöl. Fruited Goose, Fruited Berliner Weisse, de är grymma på det. 39,90, liten burk. Häll upp. Vilken färg va? Dunder. Ändå, de har haft så mycket frukt i, ändå är inte så här någon puré i botten. Jäklar vilken färg. Jag vet inte om ni ser den här färgen. Ska se om ni gör det. Sådär, jag sätter mig åt rätt håll så ni får rätt färg på bilen. Ni ser den extremt knallröd. Rosa skumkrona. Väldigt hazy, man ser inte bubblorna. Stiga i alla fall, men det är små bubblor. Trevlig skumkrona. Ser dunder ut, vilken lysande öl. Oj, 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 här har vi något spännande. Och en margarita, vad är det? Jo, en margarita är tequila och salt oftast. Någonting som har tequila, salt och sen kan de göra sockerlikör, kulör eller sockerlag. Det här är en fruited margarita, så det är en fruktmargarita med typ strawberry puré och is och grejer. Okej, de skriver orange känner, dragonfruit känner, och hur fan doftar dragonfruit? Det är lite speciellt, den är ganska syrlig. Syrlig söt. Lime, den ser dunder ut. Vi dyker in, skål. Oj, ja, annorlunda. Annorlunda. Mycket sea salt, mycket lime, orange. Dragonfruiten finns ju såklart där. Den är inte så här jättesur faktiskt. Det saknas mycket på surheten. Lättsam, medelfylligt, men ändå lättsam, bra mouthfeel, lite oljig. Har en lätt humlebäska där. Den håller sig fortfarande till att det är en öl. Humlebäska finns där. Lite lätt. En lite tart. Tart, det betyder att den är lite, ja, men lätt bäsk. Lätt torr bäska. Den här är ju fruktig. Men inte så här så att jag trodde att den skulle vara extremt fruktig. Eftersom att de har så massa puréer i den här. Havssalten kom inte fram så här jättemycket. Men den finns där. Jag känner... alltså havssaltet, men jag känner själva inte saltet så mycket. Det är tråkigt. Ja, den är helt okej. Jag trodde faktiskt att den skulle vara bättre. Tempelbrygghus som har lagt ner i Uppsala tycker jag gör bättre sura öl än det här. Men sen är det mycket med smakerna. Smakerna kanske inte så här mina favoritsmaker, men jag gillar orange, jag gillar lime, jag gillar dragonfruit, men det här är liksom lite annorlunda. Jag trodde den skulle vara mera sur och mera salt, allt det där, den hade inte det. En del tycker att den här är supergod, jag tycker att den är normal, så att jag ger den ett normalt betyg. 3,5, 3,25 möjligt, 3,5. Tre och ett halvt, det får den. Jag kommer in som sagt på femma. Så det är bra. 5,6. Smakar ju inte 5,6. Så roll and flip can to mix well before use. Alltså grejen är, det fanns inget sediment kvar i den här alls. Och jag har inte ens rullat den eller flippat den eller någonting. Så att jag kanske fick det första i batchen. Det är ju det som är på slutet som blir mer fylligt. Ge den 3,5, så väl godkänt.
Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Ha det bra. Skål.